Falsterbo museum ligger idylliskt nära Östersjöns strand. Museet ägs av Falsterbonäsets museiförening som tagit på sig ansvaret att värna om kulturarvet på Falsterbohalvön. Historien börjar med sillfisket under slutet av 1100-talet. Mängder med framgrävda silltunnor vittnar om den enorma sillhandel som ägde rum här under hela medeltiden. Bomärken finns inristade i tunnorna. Fynden av medeltida keramik är också omfattande. Museet äger också ett vrak efter ett skepp från 1200-talet som strandat vid den sandiga och farliga kusten. Varje år under vår och höst sträcker miljontals flyttfåglar över Falsterbohalvön. Området är ett paradis för ornitologer. På museet finns också en varg som sköts här efter att den lyckats rymma från en djurtransport år 1908. På Falsterbo museum finner du föremål från de mest skilda verksamheter. Allt från plogar till brandredskap. Ett besök i den 100-åriga handelsboden är bara ett måste. Här finns varor av alla de slag, typiska för en dåtida daglighandel. Till museet hör också Falsterbos äldsta gård, Andreas Lundbergsgården. Här kan du se hur en familj levde i början av 1900-talet. Ett hembesök som kan ge anledning till många diskussioner och kära minnen.